Perfekt konkurrensmarknad består då av kvantiteten på den horisontella axeln av den vara vi är intresserade av och priset av varan på den vertikala. Marknaden har en efterfrågekurva som då visar en horisontell summering av samtliga individers marginella värdering för den här varan. Och en utbudskurva som visar den horisontella summeringen av samtliga företags utbudskurvor som då ges av marginalkostnadskurvan för företaget från ABC min och uppåt. Marknaden uppnår jämvikt eller klarerar där efterfrågan och utbudet skär varann. Så vi får kvantiteten Q1 och priset PQ1. När vi analyserar det här så vill vi också titta då på det representativa företaget. Så då har vi då kvantiteten som de producerar på den horisontella axeln. Och här är jag då för att visa då verkligen att det är mindre. Jag har använt ett litet Q. För deras kvantitet är ju bara en liten del av den totala marknadsutbudet. Prisaxeln är däremot densamma. Företaget har de kostnadssamband som vi har antagit är normala, det vill säga en positivt lutande marginalkostnad. Och marginalkostnad visar ju då förändringen i totala variabla kostnader när jag visar förändra kvantiteten. Och en styckkostnad som är då totalkostnaden dividerat med kvantiteten. Och marginalkostnaden skär alltid i AC i ACs minimum om det finns en minimipunkt på AC. Företaget är pristagare, så därigenom så måste de då acceptera det här marknadspriset som en exogen variabel utifrån given. Och de kommer då att kunna sälja varje enskild enhet till just det här priset och inget annat pris. Så företagets marginalintäkt, förändring i totala intäkter när vi förändrar kvantiteten, ges då av marknadspriset. Och det blir en konstant helt enkelt. Vinstmaximerande kvantitet ges där den intäkten för den sist sålda är lika med kostnaden för den sist producerade enheten. Det vill säga där marginalintäkten är lika med marginalkostnaden. Så vårt företag kommer då producera Q1-enheter. Och vi ser här då att priset är lika med styckkostnaden för Q1-enheter. Alltså måste vinsten vara noll. Så vi får då en normal avkastning på det egna kapitalet. Om det då sker en störning på marknaden. Exempelvis så försvinner den mörkblå demand 1 och vi får den nya ljusblå demand 2. Och då ska du tänka efter nu, vad är det som kan få efterfrågekurvan att öka? Okej, den har ökat i alla fall och vi ser då att vi uppnår en ny jämvikt vid kvantiteten Q2 och det nya priset PQ2. Så priset stiger, vilket innebär att vårt företag nu får mer betalt för varje enhet de säljer, MR2 istället för MR1. Och vi kommer därmed att få en ny högre produktionsvolym eftersom MR2 är lika med MC ges vid kvantiteten Q2. Resultatet, ja det ser vi här. PQ2 gånger Q2 är de totala intäkterna och Q2 gånger AC vid Q2 är de totala kostnaderna. Och eftersom PQ2 är större än styckkostnaderna vid Q2 så måste det här bli ett positivt resultat. Resultatet är större än noll. På kort sikt så kan ju en perfekt konkurrensmarknad uppvisa vilka resultat som helst hos företagen. Positiva, noll eller negativa. Men om vi skiljer sig från noll så kommer det att ske då anpassningar på marknaden. Och i det här fallet så visar det sig då att vi har ett positivt resultat vilket ger signaler ut till resten av ekonomin att det här är en lukrativ marknad att befinna sig på. Och därmed så kommer vi sakta men säkert att få fler och fler företag som ger sig in på marknaden. Vilket innebär att priset kommer att röra sig ner längs med efterfrågekurvan på marknaden. Och när priset sjunker då på marknaden så kommer vår marginalintäkt att minska. Och därmed så minskar också produktionsvolymen. Och det här pågår då tills vi återigen har ett nollresultat. Och i det här fallet så går vi då tillbaks till priset PQ1. Och vi får då kvantiteten Q3 på marknaden. Och Q1 hos vårt representativa företag. Så på lång sikt så ökar vi då sakta men säkert då från Q2 till Q3 på marknaden. Och vi går tillbaks från Q2 till Q1 hos vårt företag.